Ho, ho, ho! Det är 17 december idag. Nu går tiden verkligen fort fram emot jul. Jag hoppas det går bra med de här övningarna och att du håller igång träningen. Att du inte bara slarvar nu. Det är lätt att man gör det. Nu ska vi köra en rygg- och axelövning. Så lägg det på magen. Axlarna fram. Håll i till exempel en sko. Tryck ihop benen så lyfter vi oss upp här. Samtidigt som du tittar ner. Sen så skickar du med lugna, fina rörelser. Raka armar, spänn även magen. Två gånger åt ett håll. Två gånger åt andra hållet. Sen så kör du här 30, 45 till 60 sekunder. Gånger 5. Vi ses igen imorgon. Ho, ho, ho!